Oj, han är inte rightare. Han var lätt. Ser bra ut i brännan. Får vita tänder. Bytet, center. Bra Peter! Bra krigat Henke! De behöver en till. Grabbar. Eller är de av sen? Nu ser jag så mycket.
Bakom främst! Jobba Sven! Straff! Byte! Center! Center hade. Ja, men bra passningar än så länge gubbar. Försök inte stressa med pucken. Få fram den. Helst bakom mål om vi inte har någon. Så jobbar vi. Det är bra! Byte, kom igen Jamie. Bra Daniel. Byte nästa eller? Ja, jag byter med Adde, vi är väl fem va? Nej, vi är bara fyra. Okej. Jag kan byta nästa. Ser du? Bra jobbat! Exempel ligger på rullen i mitten av tokfisken. Ja. Ja! Bra Jamie! Jävla bra! Mycket bra. Vi ser hur ni klarar kladder. Byte! Byte!
Johan, går du att sopa lite grus här? Längst bort tror jag ligger raka. Golvet. Hur går det? Har du ont? Längst bort så tror jag ligger raka på golvet. Det stämmer så att trasan är sargen. Här går det 3 mot en keeper. Oj. Ja, de det var ju träffningen. Fåktansigt. Vet han ju dig? Ja. Det här är jag svårt för. Den finns inte, den är av. Då kan du ta dina vantar bara. Det är ja. Eller så lägger du här så kan vi gå på det. Ja. Det är vantarna som fick gilka. Vantarna som flugan fick jag gilka. Ja. Bra Simon! Ja. Kom igen snäll! Hur många är de vita nu? Oj. Johan, titta upp! Hur många har de på bänken nu, de vita? Bra, Jamie! 3. Okej, bra. Kom igen, Sven! Var är du någonstans? Bak! Oj, gick det bra? Peter! Bra jobbat, gubba! Kom igen!
Kom igen, det är bra, kom igen! Det är bra. In i häcken, gå på mål! Nej, det är bra. Bra, Svenne. Kan vi göra oss att de som är svårast? Byte! Bra kämpat Henke! Så fan vet man läsa ett eget misstag. Man kan inte låta alla andra göra. Vad snackar du om? Jag tappade i foten. Jaha. Du får göra det först. Ja, så är det. Kan inte stå kvar och vänta vad du ska ta. Gör du in? Så länge då, kör! Kom igen gubben, det gör inget. Det är lugnt. Jag visste att du skulle släppa den, eller hade släppt den när du skulle ta den. Hela... Ja, bra. Nej, men det är lugnt. Jag visste att du skulle... Det är lugnt, Peter. Det gör inget. Inte en gång till. Nej. Det är hela läget. Ja, det är lugnt. Bra! Hade, eller Kalle var det på byte? Han var i nivå så som jag gick. Det är bra, Adel! Det är bra, Adel!
Bra Adde! Bra Adde! Bra Kalle! Bra Kalle! Snyggt! Bra pass bra. Henke! Enkelt killar! Det är bra Henke. Vite! Ja, överallt. Bra Peter! Han ska inte titta upp när han kör. Han har svårt för det. Kör du, gör det. Kör du nästa. Ja. Det är väldigt bra. Det är ju samma. Ja. Du kör. Ja. Bra Peter, titta upp. Det måste vara snabbare byten, det går alldeles för långsamt. Tappa tempo nu. Jag tycker det är lite coachens grej det där. Och du måste skrika byten. Det är jävla bra. Nej. Du ska skrika byten. Kom igen, det är rätt! Dålig pass!
Det är bra kämpat, Henke! Det var en armbåge i huvudet, men annars inte.